att han aldrig gick i kyrkan. Men hur som helst, när vi står här samlade tillsammans med hans enda son Herbert Karlsson. Herbert Karlsson. Vi kommer att minnas honom för den ärliga och osjälviska människa som han var. Han kommer att lämna en stor saknad efter sig. Vi kommer aldrig att möta hans like. Han fyllde nämligen en stor och viktig uppgift i sitt jordiska liv. Utan sådana män som honom så skulle våra gator, våra gårdar, våra hem vara fyllda av allt för mycket skräp och skit. På samma sätt har vi alla utsetts att fylla en roll, en uppgift i våra liv. Noshörningarna i Afrika hålls rena från smuts och parasiter av små hackspettar som bor på deras rygg. Så hålls våra bakgårdar och våra vindar fria från onödigt skräp och skit av sådana män som Albert Karlsson. Alfred Karlsson. Albert Karlsson. Så låt oss nu överlämna dessa jordiska kvarlevor åt den allsmäktige skrothandlaren där uppe i den säkra förvissningen om att Isaksson. Ja, just det. Det är en Volvo 244 GL. 6a. 10 000 mil. 50 000. Vårt jordliv är allt för kort. Hej då, pappa. Mamma, jag är ledsen, men jag hade ingen annanstans att lägga honom. Har du bra? Ändå. Beklagar sorgen, Herbert. Tack. Ja, det blev ju en fin begravning, trots allt. Jo. Vill du ha en kopp kaffe? Ja, nej, tack. Jag blir så puttrig i magen. Ja, är det så att Albert var skyldig mig lite pengar? Och han kunde få vad som helst på krita av mig praktiskt taget. Och det är väl... Fast, så det blev. Fast det problemet är ju värde nu. Han finns ju inte längre. Nej, vad bra. Nej, du vet, jag stängde ju alltid butiken när jag såg att han kom. Men du vet, det hjälpte ju inte alltid. Utan han kom ju alltid in bakvägen, Albert. Han skyller mig ett års specerier. Men kan han inte få hinna kallna först? Ja, men... Jo, nu tänkte jag bara att ja, men jag har inte råd, Andersson. Det var kister och buketter och blommor och... Men ja, kan du se något här inne som är motsvarande ungefär det han var skyldig, så ja, så varsågod. Ja, inte den kanske. Jo, det var det här med kostymen. Ja, men du har inte sett någon kostym till mig. Nej, det var till Albert för en månad sedan. Två par byxor. Hambroderade slag och pärlor och knappar. Ja, sin skulle det vara. Betalar han? Ja, vad tror du? Han är fortfarande skyldig mig för bröllopsfracken. Det är ju 55 år sedan.
Ja, kontanter är det väl ont om här i huset? Ja, tyvärr. Skulle det vara möjligt att kunna få tillbaka kostymen? Ja, han är ju begravd i den. Förlåt, är det någon mer här som pappa var skyldig pengar? För det vore fint om vi kunde sköta det här lite diskret. För det kanske finns trots allt några här som vill hedra min pappa, Albert Karlssons minne. Men ni övriga här då som pappa var skyldig pengar, ni kan väl se här om ni kan se något som motsvarar ungefär det värdet som han var skyldig. Om det är okej så. Ja, Lundstedt, ska inte du ha något? Jag har sagt det förut och jag säger det igen. Jag ska ha kontanter. Annars blir det utmätning. Jag har nog gömt undan både det ena och det andra här. Men jag hör om mig. Åh, farsan. Det blir ett fint kalas. De åt utav kakorna. Ja, sen bjöd jag på din sockerkaka. Du vet som du bakade innan. Och ingen som tog. Ja, tant Rosmarie tog en bit. Hon tyckte det smakade skurpulver. Men det tyckte inte jag. Jag tyckte mer det hade en dragning åt fenom. Det var svårt att leva med dig många gånger. Det känns nästan svårare att leva utan dig. Sen är det ju synd att jag kunde ju blivit något om inte du hade tvingat upp mig så snabbt på kärran direkt. En utbildning hade ju inte varit ur vägen om jag säger det. Jag var ju rätt duktig i skolan ändå. Som du minns, jag var ju etta i kast med en liten boll. Sen hade du varit roligt om du hade hunnit med att säga adjö. Det kändes ju lite konstigt för mig när en vilt främmande tant ringer mitt i natten och säger nu får du komma och hämta pappa. Hon var ju 15 år yngre. Så det kändes ju lite så. Jag kan ju förstå i och för sig att du dog med ett leende på läpparna. Det kan jag fatta. Men som sagt, så lite... Oj, nu kommer flera dina räkningar, ska du se. Ja, hur mycket var han skyldig dig då? Herbert Karlsson. Ja, hur mycket? Jag är Robert. Robert? Karlsson. Jaha. Vilket sammanträffande. Nej, egentligen inte. Alltså, hur så? Har inte pappa berättat om mig? Pappa? Ja, din pappa. Min pappa är död. Jag har nyss begravt honom. Du är föräldralös. Ja, det är jag med, men du vänjer dig. Min pappa är död. Vad säger du? Är din pappa också död? Ja. Vad hände det? Ja, nyligen. Men herregud, ska alla pappor gå dö, eller vad är det frågan om? Kast. Ja, det är jag som är Robert. Ja, hej. Herbert. Ja. Och Herbert. Mm? Det är så att du... Att jag ska gå nu. Ja. Vi kanske ses någon gång. Död. Jag ska bara titta in igen för att det kanske skulle bli så att vi ses igen. Så nu ses vi igen. Här? Jo, Herbert. Ja. Det är så att du och jag... Att... Vadå? Att jag skulle vilja ha ett minne med mig av den här dagen. Minne? Ja, ett minne av pappa.
Ja, din pappa. Är det ett minne av dig och din pappa? Ett minne av mig och min pappa? Ja. Förlåt, är vi släkt på något sätt eller? Ja, nej. Eller jag bara gick förbi. Förbi? Ja, man vill ju vara med överallt. Där det händer. Eller jag menar, jag brukar gå förbi här ofta. Ofta? Ja. Till fullkontakt karateklubben som ligger där nere. Jaha, Kyoshinkai. Ja, nej, eller Kyoshinkai är ju bara halvkontakt. Jag går i Kyoshinkai Samurai, fullkontakt. Fullkontakt? Banankontakt. Ja, alltså man bara slår, man håller lite igen. Man slår snabbast i vägen från A till B. Jag är blixtsnabb. Vill du ha kaffe? Nej, jag blir så putter i magen då. Lisa. Att jag kan lära dig någonting i kung fu. När man ska sticka ut ögonen på någon. Ja. Då gör man så. Men för att skydda sig då gör man så. Men då gör man så. Men för att skydda sig då gör man så. Men då ser man inget. Var han en bra pappa? Ja. Alltså din pappa. Hur var han? Ja. Han var alltså folk är mest. Snål, elak gammal gubbe som aldrig tvättar sig. Tumnagen var alldeles grå, alla trisslotter han hade skrapat. Då gömde han dem i madrassen. Så gick han och dog utan att säga så mycket som han gör en gång. En rövlapp. Tyckte du mycket om honom? Gjorde jag. Jag med. Va? Ja, min pappa. Ja. Hur var han då? Han var väl som folk är mest. Snål, elak, liten gubbe. Han tvättade sig aldrig, hela tumnågen var grå för alla trisslotter som han hade skrapat. Jag har aldrig haft någon pappa. Ja, det har väl inte varit så kul. Det har varit som att växa upp utan undran. Och så kommer han sist i kast med en liten boll. Robert? Jag är en ensam kille på vift. Jag har aldrig jobbat skift. Rimmar du ofta, eller? Varje dag rimmar jag. Stå på tå, hej och hå. Nu ska jag gå. Vill ha min barndom tillbaka och jag ska raka min haka. Gått många mil, druckit min fil. Jag är trötter i mina fötter. Äntligen är jag stor. Det är du som är min bror. Jag är din bror.